Oh no. Märket Alice och Olivia håller sin presentation här på Highline Stages. Till skillnad från vanliga presentationer i Sverige till exempel, så är det här mycket glammigare. Det serveras champagne, det spelas bra musik, folk är uppklädda och det är allmänt bra stämning. Lär dig lite där Sverige, vi måste bli lite glamorösare. Show me love, but this one girl really has me crazy, cause she's hot. And the ladies are down, down, down. We in the club, you know we acting.